nu man provar lite stilar som man tycker är snygga och som man har sett på andra som ser jättetuffa ut. Jumpsuit till exempel. Utbränd eller förvirrad. En okänd människa kom. Landstingens blå plastskydd. Tröja under. Bra om man vill bli tagen för civilpolis. Jag som är ute i samma twilight. Satt skön söndag. Gri och Anders med vänner. Undvik kokta makaroner för ett helvete att torka upp dem från golvet. Det fastnar. Bra knep ändå. Sen finns det en bra lösning med mat. Jag är efter 300 års äktenskap. Nej men du är minsann inte heller. Andra sidan. Att de blir... Passar man så bra? Något annat man borde ha ägnat livet? Helt perfekt någon annanstans. On the dance floor, I was high and you were bored. Christina Bluer. Gör som över 100. Men efter ett tag går det. Filip Jaroski. Framöver kommer man att öppna och ta fram något som är... Helsingborg, hemsida, kom på text.com. Bra bilaffär. Och dessutom får din nya bil. This is what you came for.
til gavn for mennesker. Og lad kristne værdier troens vej, så vi alle må kende og vide din store kærlighed til os, og hvad du, Jesus. Blåhör. Och så var det då countertenoren Filip Jaroski. This is what you get. Lightning strikes every. Opokan-Med odmienił moje życie, poprzynosił ulgę na długo. Opokan-Med uwalnia od bóli stawowych, mięśniowych i reumatycznych. Opokan-Med bez bólu przez cały dzień. Bez bólu przez całą noc. Ludzie pytają mnie często o dobry przepis na mięso. A przecież nawet najlepszy przepis jest do niczego, jeśli nie masz dobrego mięsa. A dobre to znaczy świeże, z polskiego chowu, dostarczane codziennie i zapakowane tak, żeby tę jakość i świeżość chronić. Dlatego na mięsie trzeba się znać. Albo brać je od kogoś sprawdzonego. Czyli z Lidla. Od jutra. Świeży schab bez kości w plastrach. Tylko 4,99 za 360 gramów. A uda lub poducia z kurczaka jedynie 2,99 za 500 gramów. Rzeźnik Lidla. Po prostu świeży. Pisłowy design? Bez wątpienia to nowe Renault. Poznaj nowe modele Renault Megane, Talisman, Espace, Kadjar, Captur, Clio. Zostaw auto. Tu program trzeci polskiego radia, niedziela 24 lipca, jest Jelenowska. Małgorzata Jelenowska-Krasnowska, zapraszam na osobisty ekip. Autostrada A4 koło Katowic, znów przejezdna, policja ustala przyczyny. Tak, Mikke. Han har gjort oändligt. Udzieli bezzwrotnej dotacji na rozpoczęcie własnej działalności. Trzeba będzie zastanowić się, czy potrzebne są zmiany. Iwe, Ulie, Lennon i 15 o prezydent. Varför tog... Psychicznie i w razie potrzeby interweniować. W piątek wieczorem 18-letni mężczyzna zastrzelił... ...of Monika Titor. Så en blupp... ...pier en lokal... I den delen av det är stan det dla których minibusy wypadł i men i år ser det betydligt. Rykning av ett dåligt gående. Och så skriver jag fram på. Przemierza już od. Ja, det är den fjäll. Temperaturen mellan 20 och 30 grader. Det är Ekots 11-nyheter i studion Per Edberg. Sveriges Radio P4. Här är Svensktoppen med Mikael Cederberg. Och Svensktoppen igång, där jag som heter Micke Cederberg vickar för Carolina Norén som programledare för 25:e gången. Och detta med en lista där nykomlingsvinjetten kommer att ljuda. Ni får som vanligt tre utmanare. Och så ska jag väcka liv i en Svensktoppslista ifrån 70-talet. Men inte riktigt än. Ny på listan.
För vi ska rivstarta med en nykomling på veckans 10:e plats. För där landade Malena Ernman med hennes tolkning av barndomshemmet. Där hon också gästas av Sara Isaksson. Wszyscy tęsknimy za tym okresem, chociaż czasami... What we is, you know what we is. Sometimes you gotta say, eh, eh, welcome to my... Schowa się za chmurami. Sponsorem programu jest producent drzwi Erkado. Erkado, twoje drzwi. Was a sexy plan, to ring it it...